ängeln. Vad gör du nu? Ja, du sparkar med benen. Va? Hej ängeln. Du kommer mammas kamera. Titta. Oj. Titta. Hej, hej. Hej. Åh. Hej. Oj. Du är ganska stor, va? Oj. Öva lite där. Titta. Oj. Titta. Hej. Hej ängeln. Hej. Titta. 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 Nej men. Vad var det? Oj. Oj. Ta det mysigt här. Jag ska vila lite. Hej ängeln. Hej. Ja. Jag sa jag ska snacka lite. Ja, man kan få snacka lite också om man vill. Jaha.